välkomna till dagens livevisning. Mitt namn är Anna Williams och jag har jobbat som fastighetsmäklare här på Fastighetsbyrån i 5 år i härliga Spanien. Idag är vi på plats i en riktigt strandparadis dröm till lägenhet. Och vi har så mycket spännande att visa för er. Vi har 5 sovrum och vi har 2 badrum. Och vi sa precis till min kollega att hade jag bara haft pengarna, då hade inte jag tvekat. För det här är riktigt, riktigt trevligt. Vi gör så att vi börjar med terrassen och sen går vi in och kikar på bostaden. När vi kommer in här i salongen så har vi dels en matsalsdel och dels en stor vardagsrumsdel. Och spanjorerna, de älskar att möblera tungt, men det här är ett riktigt stort, härligt, rymligt rum. Vi har ljusinsläpp från 3 väderstreck och vi har ju faktiskt terrassen, ska vi nämna också, i rakt söderläge. Vi gör så här att vi fortsätter inåt och så ska vi ta en titt i köket. Vi har ju ett kök ifrån 1975 när det byggdes. Däremot har man uppdaterat det med diskmaskin. Och vi ska kika om det här kanske inte är ändå en sån här härlig granitskiva som ligger. Ville man ta ner väggen ut mot vardagsrummet, som jag vet att vi skandinavier gillar att göra, så brukar det väldigt sällan vara några problem. Och det kan vårat byggteam i så fall hjälpa till med. Vi har ju 5 sovrum och vi börjar med det första. Och här har vi ett riktigt ljust, härligt sovrum med inbyggda garderober och plats för både en 90-säng och en dubbelsäng, skulle jag säga, utan problem. Vi fortsätter till ett lite större sovrum och här har vi också samma fina ljusinsläpp och vi har också gott om garderobsutrymme. Bakom oss så har vi ett härligt badrum. Jag säger härligt för det här är ju alldeles i original från 1975. Och jag tänker så här till, ska vi inte ta och filma golvet för det är ju otroligt charmigt. Självklart, återigen, vill man uppdatera badrummet så har vi ett byggteam som hjälper till. Och det brukar faktiskt inte kosta så mycket här i Spanien. Sovrum nummer 3. Och här har vi plats för stor dubbelsäng, vi har garderober och vi har ljusinsläpp. Och här har vi nog kvällssol, skulle jag tro. Kvälls- och eftermiddagssol. Sovrum nummer 4, hörni, plats för dubbelsäng eller som här 2 stycken 90-sängar. Vi har återigen samma fina ljusinsläpp och vi har platsbyggda garderober. Och här har vi också ett charmigt badrum. Jag tänker så här då. Om vi går in och bara zoomar in lite på kaklet, för kaklet är jättecharmigt. Det är så här riktigt... riktigt klassiskt kakel från 70-talet. Och vi tar det sista sovrummet. Och då har vi sovrum nummer 5. Och här är också ett stort härligt sovrum. Här har familjen fått plats med 3 stycken 90-sängar. Och precis på baksidan här av själva bostaden så har vi jättegott om uteserveringar. Vi fortsätter lite till, hörni. Ni ska få kika på det sista utrymmet och det är tvättstuga och vad vi skulle säga är garaget. Men vi vet att när de byggde de här bostäderna så var ju bilarna lite mindre mot vad de är nu. Så vi säger att det här är ett riktigt bra förrådsutrymme och man kan säkerligen göra ytterligare sovrum om man är en enorm stor familj. Vi gör så, vi tar oss ut igen på terrassen, tänker jag. Och så ska vi se... om vi kan ta det här vanligaste frågan jag vet av. Och som vi ser så är det ju trots att
Nordpolen är ju det här lågsäsong, men för oss skandinaver är ju det här en härlig sommardag. Vi har 25 grader i värmen och vi är ju bara i mitten på mars. Så det här är ju supertrevligt. Jag brukar alltid ta chansen att berätta om kostnader som tillkommer när man köper bostad i Spanien. Och det som är viktigt att känna till, det är ju att det tillkommer 10% skatt på slutpriset. Sen betalar man dessutom 4000 euro för att avsluta köpet. Och de 4000 eurorna, de används framförallt till notarien som kostar en slant, registrering av lagparten, advokaten som arbetar några timmar. Vi byter vatten och elavtal, vi ansöker om 9-nummer och sen så startar vi också ett bankkonto. Så det är några arbetstimmar som går åt för advokaten som gör jobbet. Allt det här hjälper vi fastighetsbyrån till med. Men det är jätteviktigt att vi känner till att det är lite kostnader även efter man har tingat sin bostad. Det som är lite unikt med den här bostaden är ju att vi har helt våningsplan. Om vi tjuvkikar in på grannfastigheten så ser man att oftast på de här strandlägena så är det ju två lägenheter. Här är det faktiskt så, nu ska vi stiga ut hakan lite och säga att vi har nog aldrig haft en sån här stor lägenhet så här strandnära som den här är. Och jag kan säga att det är en utmärkt bostad om man vill gå ihop flera familjer och investera i. Vi ska se om det är några mer frågor vi brukar svara på. Vi har 140 kvadratmeter bostadsyta. Vi har ett utropspris här på 299 000 euro. Vad har vi mer? Vi har ju strandpromenaden hela vägen in till Santa Pola. Där hittar ni ett i alla fall 50-tal restauranger, lika många butiker, kaféer. Och sen så har ni ju världens bästa mäklarkontor där också. Vi ska se om vi kan